såg mig när jag dök upp bakom honom. Alltså herregud, han var liksom inställd på att jag skulle komma framifrån. Jag kom bakom honom, bam, vad skönt. Ja, det där var helt otroligt. Det var nice. Ja, där är Sofie. Tja. Var ni vart? Vi har varit nere och lanat, det var sjukt nice. Jag visade just Max här och jag dödade Mattias i nya. Bam, sköt honom. Ja. Var du vart? När kom ni hemifrån, ska gå och träna. Härligt, vad tränar du? Simning. Härligt, är det långt ut? Jag och Sofie var tillsammans förut. Vi var ihop sommaren mellan 8 och 9. Men vi hade inte så mycket att prata om och beslutade vara kär. Krål, typ. Det är det du är bäst på, eller? Och på ett tag. Härligt, men vi ska fortsätta hem nu. Så hej då. Hej då. Hej då. Sofie, hon är lite tråkig om fattning till spel. Ja, ah, så tråkig. Yes! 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 Hej! Kom igen, kör! Oh, yes, yeah. Vem är du smsar med? Nej, men ingen. Shit, det fick du. Kom igen, kolla det där liksom. Men hörru, du får rycka upp det nu. Jag går ut och hämtar lite mer läska, så du får ju tokstryk. Det blir lite kul när jag berättar för Niklas i skolan imorgon, så det är dåligt. Ja. Nej, kom igen. Vad är det? Fortsätt köra. Du smsar med Sofie. Ja, men lägg av. Vi smsar ju bara. Det är ingenting. Vadå, gillar du den, eller? Men alltså, jag svarar på hennes sms, men alltså, jag behöver inte göra det om du blir sur över det eller något. Det är lugnt. Ja, men kom igen, då tar vi en match till då. Kom igen. Yes. Det är inte så att jag har några känslor för Sofie längre. Men varför har han inte berättat att han smsar med henne? Hej. Hej. Grabbar, ni har att vi ska ha T-bone som vikar. T-bone? Ja, men hon som har hållning som en stek. Man har inte hört talat om henne. Hon har varit för detta tyngdlyftare. Hon har vunnit medaljer och sånt. Hon går som en grått människa. Skitkonstigt. Så. Ja, så när hon går, hon tar steg. Varje steg hon tar, det skakar hela byggnaden. Så skitläskigt. Ja, jag grabbar. Dags för det. Olof, kommer du? Ja, jag ska bära inte några böcker. Hej. Hur går med simningen? Det går bra. Simma igår. Härligt, det är bra. De var väldigt populära när de kom och de hade väldigt stora konserter. Och på den tiden fanns det inte så bra ljudanläggningar som det finns idag. Och när de körde, jag har sett någon dokumentär. Ska vi spela spelet? Så jag kan inte då. Varför det? Jag lovde hela morsan. Trist. Är någon som kan någon annan medlem där? Jag och Ola har alltid varit kompisar. Vi bor grannar, alltid hängt, varenda dag sedan ettan. Varför har han inte sagt något? Visst, det är mitt ex. Fine, man säger något, det gör man. I alla fall om man är bästisar som litar på varandra. Lektionen gick ändå rätt bra. Alltså. Man lär sig mycket så här på så här kort tid. Det skulle vara jävligt konstigt alltså, om min bästa kompis blev tillsammans med mitt ex. Alltså. Ja, det är lugnt. Tänk efter, ni delar på samma brud. Alltså. Sluta, Sofia, bara mitt ex. Jag känner ingenting för henne längre. Sant i för sig. Alltså. Å andra sidan, jag var med en tjej. Däremot bryr jag mig om min bästis. Med vilken annan tjej som helst hade vi kanske hängt tre.
Men varför skulle han just välja henne? Alla runt omkring mig tycker att det är skitkonstigt och det tycker jag väl med. Egentligen. Men mest saknar jag min bästis. Vad ska jag göra?